God morgon! Och välkomna till Stockholm! Jag vill bara säga det att dagen det är lördag. Jag vet inte vad det är för datum. 12, 13, 16, 14. 13. 13, okej, nära nog. Jag sa alla datumen utan rätt. Och det här är min vän Natush. Även kallad Global Nats. Hallå. Och den stackaren som måste redigera den här blaskan om en sekund. Det löser. Vi befinner oss i Stockholm på hotellet Scandic Continental för att vara mer exakt. Och vi är i Stockholm för att vi ska idag och imorgon gå på DC Expo. Idag är det föreläsningar och middag och så, och imorgon är det mässa. Ja, precis. Och ni ska få följa med. Helt enkelt. Som ni förstår och så tänker ni, vi har ju inte kommit här på morgonen och sen gått och lagt oss. Utan vi kom ju då igår, jobbade lite på dagen igår. Och igår kväll så skulle vi ta en lugn liten middeluring. Det slutade med 15 tequila shots och hemma med sin assa. Insert clips from Instagram. Ja, du vet inte fan vad vi borde göra, men det gör hon ändå, ska ni se. Och det var jag och Natasha, min vän Felicia, ni vet Brau Felicia, och Matilda, min manager. Ja. Och friend. Det var svintrevligt. Det var åt på kommendören. Det var så himla gott. Mm. Alltså verkligen. Så var det så trevligt igår, men nu hörni, så ska vi hoppa in i den här dagen och helger egentligen. It's going to be a long one. Häng med. Kameramannen Natasha. Hur säger du ditt efternamn? Gavrich. Gavrich. Säger ditt namn på riktigt? Jag säger fel. Säger du det på riktigt? Natasha Gavrich. Ja, det går inte. Alltså jag har verkligen försökt. Ja. Men hon heter, det är därför hon heter Natush. You name it alltså. Helt okej. Här är vårat hotellrum. Oj då. Det är så mysigt. Ja, eller det där är inte vårt hotellrum för övrigt. Det där är våran utsikt från vårt hotellrum. Ja. Jag vet inte hur du känner Natasha, men jag tänkte sova på tak i natt. Kolla här, vi var på Sephora en superkort sväng igår. Jag köpte den nya Kajali parfymen och Fenty Beauties We're Even Hydrating Longwear Concealer. Den släpptes igår när vi var här. Det är ju då en liten stund sen för er. Och den ska jag testa, men inte exakt nu. Och den ska du testa i Get Ready With Us. I Get Ready With Us, ja, det ska vi filma idag, tror vi. Okej, och här har jag plockat upp, här är mitt makeups och hudvård och penslar. Och här är Natush, ska vi gräva i Natush grejer, kolla här. Penslar från Glossgals som inte har blivit tvättade sedan årtiondets början. Och den här sa hon igår att den var typ slut. Jag hade en extra hemma så får väl langa den till Bibeln sen, den är så bra. Vad har du för svamp då? LH. Ah, det är LHs nya. Jag har inte använt det så mycket. Jag har slavat bort min, jag måste köpa en ny. Nu hörni, nu vänta nu här. Jag filmade inte det där för att krita på knappen. Nu ska hon berätta sin stöldhistoria. Jag bara, jag har slavat bort min LH Cosmetics svamp. Vad sa du nu? Nej, jag stal den sist. Men det var inte meningen. Sist vi gällde hotellrum i augusti, när vi var på DC. Då låg den på golvet. Aha. Det var din. Det är Ante med. Här, hon var själv. Själv från chefen. Själv från sin arbetsgivare. Är det på betald arbetstid då va? I helvete Natush. Nej, jag bara skämtar om arbetsgivare. Natasha är ju alltså den stackaren som behöver redigera de här vloggarna. Efteråt. Aha. Då vet jag vad den har tagit vägen då. Oavsett då så kan du få behålla den. Det går jättebra gumman. Jag kan köpa mig en ny. Den är väldigt bra. Det var det jag skulle komma till. God morgon. Nu ska vi äta frukost. Vi ska alltså bara äta någonting super litet. För att Jossan, min Jossis, kommer om strax över timmen. Och då ska vi äta lite lunch innan. Kolla vad gott med en liten smoothie. Det var bra. En liten shot som inte har alkohol i sig. Ja, med tequila slices, såna på topp. Inte citronskivor utan tequila slices. Nej men i alla fall, och vi ska bara ta en, och gud vad gott det ser ut. Superlita, för sen ska vi äta frukost innan DC Expo börjar. Alltså det ser så gott ut, nu ska vi se va. Om hon är sugen på att ta en liten shot i luren till. Kommer vända sig direkt i munnen, tänker sig. Vad det gott. Med lite apelsinjuice. Vilken grej. Jag har tagit lite pannkaka, lite frukt, en liten smoothie och lite juice. Jamma. Och nu, let's grab some foods. Yes. Det här är våran vän Jessica.
som är skönhetsjournalist. Hon har startat en serie på YouTube där hon är i badrum. Jag har ju varit med tidigare och Natasha är med. Och det har sett dyka upp idag. Så det håller vi på att titta på just nu. Hur känns det, Natasha, att se ditt badrum on the big screen? Det är lite ångestigt faktiskt. Är det ångestigt? Ja, för nu är hon nere och rotar i sexleksakerna. Nej. De är inte där, de klassas. Men de... Nej, men det är inte så rent där nere. Men vad fan har det rent? Ja. Kan tänka mig att det här kanske är... Det är Karns låda. Nu bara, var det något känsligt? Man bara, jag är ledsen gumman, men nu är det för sent. Nu ska vi sitta och titta på den stund. Jag länkar mitt och Natashas avsnitt under video. Natusche, oj oj, hej hej. Natusche flätar mitt hår. Det blir fin. Du blir jättefin. Jag har massa bebishår och hon sa att vi skulle ha den här i håret sen. Vill du berätta varför den är bra? För att den är typ... Jag gillar inte gäller, för de eller gel, du vet, när man har i håret, för det torkar ner och blir så knaprigt, jag gillar inte det. Den är typ som en blandning mellan en gel och en lotion, så den är väldigt bra att styla med, för den får ner allting, men den, ja, fattar grejen. Fattar grejen, ska bli spännande att skåna sen, och kolla här, det har börjat, jag vet inte om ni kommer att se, men det snör satan ute. Titta, vilken skönhet, vilken skönhet. Just det, vi ska ju dra på lite gel också. Gelé. Och se hur bra den håller ner den här baby hairs, men någonting gör den väl. Får vi hoppas. Så. Den luktar gott. Inte så mycket liksom, jag gillar det ändå. Vem är hon? She's back! She's back! Min bubbis är med. Och nu har jag två bubbis här på en och samma. Alltså alla bubbisar samlade. Alltså jag ska säga det, den här helgen är fullspäckad av bubbisar. Matilda och Felicia igår, ni idag, alla bubbisar på expot om en stund. Det är som skämtet, ni vet, har ni sett How I Met Your Mother skämtet när de låtsas att de har glömt barnet i hissen? Så här, de bara, okej, då är det så här. Marshall och Lily i How I Met Your Mother, de har småbarn. Okay. Och sen så, de bara, men vad är barnet? Och de bara tittar på den där elevator! Som att de har glömt barnet, fast de har den just barnvakt. Och det är roligt. Oh my god! Ni får ju shape up för fan. Inne på export. Nu står vi då och jag ska gå ifrån så ni hör mig. Vi står nu och det här känner ni igen. Jag tror vi vloggade förra året. Ja kanske, men vi är i alla fall på posthuset. Här är lite fika och folk har börjat komma. Idag är det alltså föreläsningar och så. Här har vi en uppsjö av vänner och bekanta och gud vet vad. Och resten av dem ramlar liksom in människor hela tiden. Så nu är det sådär lite mingel, kaffe, sen är det föreläsningar idag och sen middag ikväll. Och imorgon är riktiga mässan. Så nu är vi igång. Hej på er! Hej! Vänta, det är mig ni vill se. Det är mig! Här är Josefin, hon är star of the show. Ni vet ni redan, ska jag dra ett skämt? Ja, dra ett Göteborgsskämt, de har klippt sen sist. Fan, du sa ju ett häromdagen. Så hon riktigt bra, får höra då. Nej, det är dåligt av det. Jag suger på den. Hon återkommer. Nu går damerna, här fotas det. Det går bra, nu är vi inne i föreläsnings... Gumman gillar att vara den som sitter längst fram. Och nu går mina kanske satte kompisar längst bort. Jag ska sitta på min egen rad. Ni är som mina bodyguards, ni kan sitta bakom mig. Jaha, ska du fram där då? Jag ska sitta här, nej bara skoja, sitt ner. Jag kommer, jag vill bara sitta mellan er, ja. Aha, Natush. Jag såg att du redan hade skaffat andra vänner än mig. Alltså jag vill bara säga så här. Ja, det också. Du är inte på 2024 utelista. Vi var här. Säger du vad Natasha säger? Jag är på 2024 utelista. Är du det? Jag är det. Jag har skaffat nya vänner så. Ja, det är fan sant. Men du har också skaffat nya vänner. Du byter ju mig bort mig. Ja. Så du är ute nu. Jag vill bara säga att ingen av er får följa med till Jordanien i år. Ska du göra det? Nej. Nej. Jag bara, Jossa fick följa med förra året. Jag ska fan följa med. Du får inte jag det. Jag kan äta hummus och bli magsjuk igen. Det blir jättekul. Det var inte hummus, det var kräppen som var död. Nej. Nej, det var frukten. Det var frukten. Frukten uppe på den jävla berg. Då var hon ju magsjuk. Ah, förlåt, fortsätt. Nej, men jag skulle bara säga att jag är healthy idag. Igår var det
tequila. Men idag, idag är det frukost, fruktig frukost i McDonald's lunch. Definitionen utav green beauty är så naturligt och så. Är inte tequila naturligt då? Det är green och sådär. Det är 100% agaveplanta. Är det sant? Ja. Mm. Jag gillar agavesirap. Vad är gott till det? Grönt. Bara grönt. Och grönt. Gud, det har kommit så mycket människor nu. Åh, det är så mycket av mina vänner. De är åt alla håll och kanter. Här har det kommit en hel, ett helt gäng av mina vänner. Och vi står och diskuterar parfymkontot här. Och nu, de står och säger att de är hungriga, damerna. Stämmer det? Jag vill också ha dons igen. Ja, vi åt dons igen innan vi åkte. Det var gott. Det var gott, ja. Kolla, där står en till pingla som kommer i hörnet. Två pinglor, många pinglor. Ja, det är lite fika paus i alla fall innan nästa. Vad god, detta. Göteborgaren ska ha lite socker. Det är bra. Syns alla nu? Natush, hallå! Sitta in i kameran. Hej! Skål! Jag ska, de åt godis, jag ska äta en... Nu är stora frågan, är det här en clementin eller en mandarin? Clementin. Vad är skillnaden? Jag har ingen aning. Det är inte en apelsin, de är ju jättehårda. Clementin? That's what she said! Eller? Hur mår vi då? Ja, du ser ju ut som att du kommer knappa ihop vilken minut som helst. Ja, men det är... En aktivt avlösning. Jag har redan erbjudit henne godis. Hon har inte ens tackat ja. Nej, men jag kommer bara... Alltså, om jag börjar... Om jag fuckar mig till orsaker nu, då kommer jag vara fakt resten av dagen. Jag ska vara jämn. Vi tycker väl om att vara fakt, eller? Jag har nu börjar en Instagram-video som Felicia skickar. Nu vill jag bara berätta för min lilla vloggis att nu börjar nästa föreläsning och det är inget mindre än... Jag vet inte hur man säger deras märke. Är det någon som vill berätta för mig om man säger märket eller? Nej. Jag vet. Nej, vi vet inte. Men det ska vi lyssna på nu. Visa din väska, Kajsis. Var köpte du den någonstans? Åhléns. Jag sa det att det är en sån här liten miniväska som Maggisen vill ha. Det här, alltså vi hade legit en pratstund om detta. Jag skulle säga i alla fall att det här märket nu som hade en föreläsning heter, jag vet inte om man säger så, hur sa man det? Lapoi? Nej. Lapoi, det är ju finskt så. Ja, förlåt. Vi klipper in, Natasha klipper in det här så kan ni se. De pratar om naturlig hudvård på ett sätt som jag tycker väldigt mycket om. Alltså, det är ingen snack om typ så här att naturligt alltid är bäst och så, utan det är snack om att de hittar det bästa bland naturliga ingredienser och gör därför de bästa produkterna till gram. Väldigt låga inkelister, snygga förpackningar, jobbar mycket med hållbarhet och sånt, jag gillar det. Det är verkligen ett märke som jag ska dyka in i på massan imorgon. Men nu så håller mina arga damer här på. Natasha håller på att somna i stolen. Jossan, jag vet inte vad Jossan gör. Vi vet aldrig vad Jossan gör, men alla vill ha en sån jävla bulle nu. Så är det dags. Ja, bulle. Jag vill bara säga att det är bullstation här. Hör du, lassa upp en här. Jag vill bara säga det. Ja. Jossan bara, hur många bullar får man ta? Med två kan man ju ta. Ja. Du fick på back, ja. Bulle. Tur att det inte var kanel i år då. Mår väl. Ja, men det är det ju inte. Nej, det kan det vara. Och så kommer jag också fläta in lite trender som jag ser som är väldigt stora just nu och kommer vara stora under våren. Så jag hoppas att det blir kul. Lite mer lättsamt än den här forskning och så här. Nu blir det mer skoj. Konjunktionsytorna. Och här har då heter en effekt på enzymer från sig. Att konjunktionsytorna öppnar sig och sen så släpps de här ifrån. Så, och de gör det på ett väldigt milt sätt. Det är det som är det fina. Var är Jossan någonstans? Jag skulle glidtackla Jossan och Jossan skrämde mig istället och då slog jag henne så fucking hårt jag kunde med jävla dermalogica påsen bara drämmer till henne. Du vet att jag måste gå och ta en nap, du vet, annars ska jag vara så här hela kvällen. Då kommer ju Natasha dö. Ja, simulär, nej, men, dö. Nej. Hallå, oh, Natasha. Oh no. Det blir bra, nu sticker vi så de får vila lite. Hejdå. Kyssen. Åh, med byxjävlarna. Har du ingen byxor på dig? Nej. Inga jävla. Lägg inte bort den här, för den här ska du ha med dig ikväll. Åh, fan också.
Just det. Jag ligger i jackan. Du gjorde det. Åh, Lord have mercy. Nu är vi tillbaka på hotellrummet. Natasha direkt bara, nu jävla faktiskt. Jag tänkte att jag skulle gå och ta en liten snabbis. Och med det menar du snabbis? Då menar jag inte med min satisfier utan med duschen. Jag hade kunnat kombinera de två jävla skit också. Det hade du. Inte packat den. Ja, hade du kunnat. Så är det, det ska jag göra. Jag vloggar nu lite då, eller? Oj, ska jag prata på kameran så länge? Min favoritgrej är att kolla ut mina vänner. Natasha, dra nu ett bra göteborgsskämt. Du är också från Göteborg. Vad sa jag? Oh, jag sa ett bra igår ju. Ja, men det var igår. Jag kan inga göteborgsskämt. Åh nej. Jättedålig göteborgare. Ja. Jag kan inga skämt alls faktiskt. Jag är inte så rolig. Det är det ju. Okej. Ni fick tyvärr inga skämt för Natasha älskar inte er idag. Okej, jag har i alla fall duschat. Och trycket i duschen var så jävla dåligt. Så jag fick typ inte ens ut balsamet i håret. Men det får bli som det blir. Jag får se om jag hinner göra i ordning håret något mycket. Men annars så bara fläta er eller så. Men jag tänkte så att hon kunde göra det. För 2 minutes later. Vi får se. Men nu i alla fall har vi typ. Ja men vi har typ 1:20 kanske. Eller lite mer. Så vi har ganska gott om tid. Ja. Och göra sig i ordning. Så nu ska jag. Jag sminkar mig lite, jag tänkte jag ska nog sätta mig på sängen och göra det. Men jag ska beställa lite room service tror jag. Den här, och jag hickar nu. Den här byxdressen ska jag ha på mig ikväll. Så jag ska göra något hickelhick grönt. Okej, jag och Natasha stod här och gjorde oss i ordning. Här är Natashis, hon håller fortfarande på. Och de där mupparna står här, jag beställde. Sen bara kom hon med tomt glas, varsågod Natasha liksom. God jul. Jag skulle visa och nu börjar de flytta saker. Ah, okay, vänta. Nej, nej. Du behöver inte sätta. Jag beställde i alla fall en bubbelflaska och en sån jävla pommes. Vad fan är det för dipp då? Inte förut, ja. Och så oliver tog vi också. Ja, där också. Fint. Mycket fint. Det är bra att du håller också nedanför flygfältet. Du borde ändå vara proffs på det här, Josefin. Du har varit med typ 20 resor liksom och vloggat. Hur är det här inte in your second nature liksom? Titta. Vad är det för jävla? Det ser ut liksom som godiskulor. Ja, titta här. Ja, men. Nu ska vi åka hiss. Är ni redo? Känner ni you guys pretty? So pretty. Här stod jag och dansade och twerkade och kollade. Det var ju den här hissen. Jag kan också berätta att det var ju den här hissen. Du bara känner oss på filarna. Det var ju den här hissen också. Oj. Varsågod, varsågod. Nu ska vi dra. Jag har den här blåa och gröna byxdressen som jag säkert kommer frysa i för den hänger armar och inga. Jaja, något annat problem. Nu är vi på plats, vi ska bara ta ett foto här i borta så vi har en outfit. Men här borta är alltså förminget. Här har vi massa damer som kommer från garderoben. Men nu då så ska jag sitta här för Natasha sitter där redo och ska fota mig, så nu ska vi göra det. En privatlektion strax efteråt och sa, ja men nu ta på de här 3 strängarna och så har du se något akkord. Så nu kan jag spela harpa, certifierad. Spelar du nästa år nu då? Lovar. Bra. Jag har det på video nu så. Ja. Bra. Ja Maggan, jag vet. Du streamar förstås. Ja, givetvis. Ni kan checka in Margareta Gräs på YouTube. Så gör vi. Ja. Bra. Hörrni, jag vill inte stå här och lyssna på mig själv, utan jag vill bara säga gud vad roligt att ni är så många. Så vi är så här, typ 130 personer. Wow. Som sitter 126 kickar rätt mig direkt här. Och nu ska vi äta gott och dricka bra. Nu har förrätten kommit in. Kan man säga att det är en liten toast Skagen, eller? Skulle vi vilja påstå det? Ja. Jag har ju då Amanda här i mitt emot mig. Vill du ta ditt första bett på kameran, min vän? Ska du inte ta en liten smakig luring? Nej. Och sen har jag ändå en smakig luring. Jag känner att det är en del idag. Jag känner att det är något i kampen. Oj. Var den god? Det är gott. Om du gillar fisk. Ja. Vad bra. Lilla härliga Dominika på hörnet. Hon halsar vin för hon är skaldjursallergiker. Hon får ett kex i slutet av kvällen. Ja, det duger det med. Mycket bra. Det är sen gammalt att favoritbovisarna ligger här.
en jättetrevlig kväll hittills. Nu har vi fått efterrätten. Det är en chokladmos typ med passionsfrukt någonting. Och här på toppen så är det ett vit chokladgrej och så är det någon kolasås. Den ser gudomlig ut. Gudomlig ut. Och nu ska vi käka. Mm, kolla här ser den ut. Mm. Det är fina ihop. Mm. Vad trevligt, Josef. Väldigt trevligt. Det är då du ska svara, när fiff. Ja, det är så jävligt tråkigt för jag har inte sett med Megan på mitt bord. Jajamän, jajamän. Har ni haft roligt tjejer? Nej, det har de inte. De har inte suttit på ditt bord. Alla bara, åh, jag är så tråkig för de har inte varit vid Magnus. Som att ni inte har suttit vid Magnus bord så det räcker. För en jävla livstid liksom. Alltså, imorgon är det dra ner Magga på jorden kampanj. Ja, jo. Säger ni, det är ni som blåser upp hela dagarna. Det är intervention. Vi tar inte reklam som vi gör en banderoll i natt. Banderoll? Intervention. Ja. Nu har vi i alla fall ätit middag. Jag vill bara säga att i vanlig ordning så är jag och Josefin, de andra brukar vara lite blandade skurar sist ut. De får alltid slussa ut. Det är som att vi inte har några andra vänner eller socialt liv. Utan så fort vi är här med människor så bara vi bara never let us go. Alltså de bästa går alltid sist. Så är det. Nu ska vi åka tillbaka till hotellet. Så här ska kapprummet se ut när man går hem från klubben. Så här städat. Jag klubben. Jag går inte på klubb. Så är det. Nu ska vi hem och sova. Jag var på klubb igår. Har du haft roligt, Natasha? Jag har haft jättekul. Jag vill hem och sova. Ja, jag med. Bra, då gör vi det. Men det är bra, då syns vi 08.20. Ja, nu är 08.20. Så gott. Puss och kram idag. Hon pussar hej då till vloggen, hon ska med. Bara så vet. Hej då hörni. Okej, jag har inga kläder på mig så jag ska inte röra mig ännu mer. Natasha har tagit på sig sina, jag vet inte, ska jag byta pyjamasen. Nu håller vi på, vi ska inte packa och så idag. Utan vi ska bara... Vi la bara i ordning lite. Vi packar imorgon bitti inför frukost. Och sen imorgon är expot, alltså det är ändå det absolut roligaste av allting. Ja. Själva mässan liksom. Men jag har haft så trevligt idag. Har du också haft en nytusch? Så trevligt, alltså på riktigt. So nice. Bra dag. Bra. Nu, godnatt Natasha. Godnattis. Godnattis vloggis. Good morning. Good morning, good morning. Natasha. Den där låter till och med. Ja, det gör det faktiskt. Jag har tänkt på. Är det bra? Yeah. Oh. När hon har bränt ner sin villa i Malmö, eller var det nu bor, Skåne, var det nu bor, men i Skåne, då kommer ju Emil att säga att det var plattången. Alltså jag vet att du gillar den och så, men det ser ut liksom som att den har varit döende sen. Ja, kolla, hon har vänt upp sig, det låter lite längre. Jo, får du lura inte mig. Det här kanske är påsjungt sin sista refräng faktiskt. Oh, jag ska köpa en Remington, eller G&D. Synd att jag inte tog med min GHD som inte är limited edition. För jag har ju typ tre sådana här platinum. Men nu tog jag med den finaste färgen och den får du inte. Nej, du vill inte ha det. Nej, hon behöver en längd. Hon gillar den här fetheten tänkte jag säga. Bredden eller bredden. Ja, men den är lång, det var det som var med den ja. Jaja, hon behöver en lång. Om någon vill skicka en lång platinum till Natasha så hittar hon Globe by Dets. Du kanske tycker, finns det inga värmeverktyg med idag på mässan? Nej, det tror jag inte. Helvete. Men jag, alltså jag har ju andra plattingar hemma. Jo, men jag hade kunnat få dig att lämna den där bakom dig. Det går ingen här på mig. Nej. Du. Den här helgen sedan vi kom i fredags morse, då har du bara sjungit. Är det din nya, eller sjungt, vad säger man, sjungit? Sjungt. Alltså det är ju sjukt för att jag är ju en väldigt... Eller jag är inte en tondöver person. Jag hör att jag sjunger dåligt men jag kan bara inte göra det. Nu sjunger du dåligt? Nej, jag sjunger inte något bättre. Nej. Jag sjunger bara. Vi behöver inte definiera det. Men du har varit, jag menar bara att du brukar inte vara så sjungig. Och den här helgen så är du väldigt sjungig. Det tror jag att... Ja, jag vet inte varför. Jag vet inte. Är det tequila som ligger kvar i nervtrådarna sen i fredags? Jag är lite festlig av mig. Ja, det är party. Och det gillar ju jag. Ja. Party nuts. Nu ska vi äta frukost för övrigt. Och Esa, där var nästa influencer in the wild. Blubbis är också igång för fullt. Hon är ju då... Jag vet inte om du fortfarande inte äter kött så nu är hon på grönsakerna. Very good. Här har vi en till influencer in the wild. Den där som jag lever med, hon har hittat bort i pannkakorna. My kind of girl. Nu ska vi äta frukost. Natasha, what are you eating? Bacon is good for me. Very good.
Smarkis. Vad äter du då? Bacon, ägg, macka. Pannkaka? Ja. Bra, bra. Och du? Grönsaker och frukt. Grönsak. Kajsis. Cocktail. Cocktail. Och så säljer du sticksen till Lebuska. Nej, absolut inte. Och macka. Mycket viktigt. Och framförallt, det viktigaste av allt är ju att du har pannkaka. Allt annat är ju orelevant. Ja, och desserttallriken. Mycket bra. Den är också trevlig. Och jag äter till alla stora förvåning pannkakor. Och jag har också slagit av en nagel. Det har inte jag visat er. Good job. Och jag har till och med festat till det med en macka. Och apelsinjuice. Och här sitter... de här är borta. Det är Jossan och Kajsa. Nu är vi inne på Daisy och, eller expodelen utav mässan. Och här har vi så mycket märken. Det är som i två zoner. Vi kör en på förmiddagen och en på eftermiddagen. Och då, vi kör i ordning hörni. Och här då är bland annat Gäste. Är det bra? Är det och sen har vi Dermalogica efter det. Vi fortsätter. Jaha, body brush. Oj, body brush. Kommer alltså produkten att få ett body. Och då har du sån. Oj! LED. Ja. Ah, för ryggen och sånt. Med akne och... Ja. Och anti-aging och firming. Skruv den på så har den de klassiska vibrationerna. Okay. Nu har vi landat hos Dermalogica. Det här är Tommy. Och just nu så ska vi, har vi fått varsin kollagen boost. Och vi ska få spela ett litet spel hos Tommy. Och det är... Kan du hålla upp den där min vän? Det här är alltså Dermalogicas nya Pro Collagen Banking Serum. Och den har vi fått känna på. Hur kändes den, Josie? Den kändes faktiskt riktigt, riktigt trevlig. Riktigt bra. Det här nu, men... Nej, det är bara din brun utan sol som gör ett jättespel. Vi har fått kollagen här nu. Ja, det är lugnt. Nu ser du. Ni kan ju inte slänga bort era kollagen. Vi fick ge bort när vi fyller 30. Jaha, fick ni ge bort den då? Va? Men då får inte jag vara med och spela längre då. Jag vill bara säga det att det där lilla spelet gick ut på om vi fick kollagen eller inte. Och jag och Jossan, vi fick bara kollagen. Ja. Inga förloringar. Och de här du, ciggkärringarna här, de snabbmat, sol, cigg, du vet, det är kört. Vi andra är ju hälsan själva. Vi är SPF och serum. Solskydd, kollagen. Vi går i terapi. Och vem var det som drack alkohol igår och vem var det som inte drack alkohol igår? Du var en snacka skit. Baserat att vi står vid Hiccup. Här har vi Hiccups som står och pratar med tjejerna nu. Brand manager. Ja, nu står hon nere på marken och plockar prover. Där är Hiccups brand manager. Vilma är tyvärr, alltså Holmqvist som har startat Hiccup, är tyvärr sjuk. Hon satt vid mitt bord egentligen igår men hon är sjuk. Här kommer Floysis. Och så, men Emil var här vet jag. Så honom kanske vi ser lite senare. Kolla vad fin den var. Det var den som var nominerad. Så fancy. Och Hiccup är ju som ni vet en av mina absoluta favoritmärken. Så det är så roligt. Nu hörni, hörni, här är Magisan på Biologic Research. Och då ska jag ha någon form av hudmätning. Jajamän, det gör jag. Jag och Natasha var och lämnade lite påsar. Kolla vilken lyster damen har. Glow. För att hon har varit här och fått på Mesoesthetic, säger man så? Mesoesthetic. Och fått en, ja. Här är Sam. Den är glowy. Eventgeneralen. Känns det bra hittills, Sam? Ja, det känns bra. Vad bra. Ja. Hej! Oh. Hur är det? Här är Smitty Skin och här har vi ju då, jag vet inte om ni någonsin har varit på TikTok i hela era liv. Ja, men jag vet. Den där kan jag berätta att jag precis har testat, för jag sitter ju då i juryn för Daisy Beauty rengöring. So I just tried that. Do you think I liked it? Do you think this is my favorite now? Nej, men jag bara skojar, den är faktiskt riktigt trevlig. Okej, I'm going. So, it's the merch, right? No. Main prize. Main prize. Come on, main prize. I said prize. My mic's in. Skincare, I love that, but the main prize. Okay, beauty products. Yeah. I'll go put on like a mustache and be like, oh! Nu har vi hittat hit till Minolay. Säger man Minolay? Ja, Minolay säger man. Ja, exakt. Och det har vi ju då här. Primer, foundation. Eras, vad kallar du det? Three, nej.
Unisex. Unisex. Ja. Okej. Okay. Så vi har, ni har huvudsakligen tre produkter, är det så? Ja, det är basmink som är gjorda för att sitta länge på huden. Så de passar, funkar på alla hudtyper. Men det de gör är att de absorberar olja och svett och sånt. Både jag och Emma som har startat det är min kapitalistiska grunden. Och typ den vanligaste frågan man får är att hur får jag sminket att hålla? Ja. Det här är alltså en koreansk distributör som är väldigt stora i Finland. Och vi satt tillsammans igår på middagen. Och kolla de här. Nej. Det här är alltså från ett märke då som heter About Tone. Ja. Kolla den här glittret. Och kolla den här. Åh. Kolla. Ja, oh, så roligt det ska ha nu. Kolla här. Mycket bra. Vi har alltså hamnat hos L'Occitane. Nej, säg det ordentligt en gång. L'Occitane. Ja, L'Occitane. Mycket bra. Och ni vet ju redan att det här är min favorit handkräm. Och nu har vi fått det här nya fantastiska locket på minin. Which we are very excited about. Very excited. Mycket bra. Jag och Natasha har gått in i fotoboset. Let's go. Boset. Och säljer du på cupcakes? Nu ska vi äta cupcakes. Som alla har nyst på. Nej, för de här är inspirerade av vårkollektionen. Ja, ja, nu ska han rappa. Nej, vad ska jag. Så Marcy är ju här då med sin egen, sitt eget bolag. Skåla på det med lite kaffe. Skål för nytt bolag, vet. Ja, ses det med Nordköns idag. Äta hela. Ja, hela. Vegansk cruelty free. Hur var den? Åh, jag var jättegod. Jag var stor. That's what she said. Den är mäktig och stor. Introducing Seamless Underlash Extensions. Nu kan du göra fransförlängning hemma själv. Och jag ska berätta exakt hur. Vilken jävla säljare. Ja. För 349 riksdaler så får du allt du behöver för att göra fransförlängning hemma. 36 kluster som går att använda upp till 6 gånger. Så splittar man ut det väldigt lite per gång. Du får till och med removen i samma kit. Så att du behöver inte köpa removen vid sidan om. Utan den ingår. Du får en jättelyxig metallapplikator också. Så att den kommer i Wispy-serien som är inspirerad av Wispies såklart. Of course. Och Naked som är inspirerad av Naked Lashes som är lite mer naturlig. Det är ju mina favisar ju. De använder jag ju. Oh, det är tack vare Marcy. Du vet det är de jag använder varje dag. De ljusrosa ifrån Ardell. Hur mycket du vill. Nu är vi hos Authentic Beauty Concept. Och Schwarzkopf. Precis. Och här fick jag precis med mig. De har släppt ny scalp care. Och ni vet ju hur torr jag och så brukar prata om att jag är i hårbotten. Så det har jag fått med mig. Det är jag jättetaggad på. Och Natasha här ska få testa lite ABC då. Alltså Authentic Beauty Concept. Så det håller de på lite blandat och plocka med. Så himla roligt. Vi har hittat till lunchen. Vi har också hittat en vild minna. Här är min andra tallrik. Är det din andra tallrik? Jag har inte ens börjat på min första än, bubbis. Här är det mat. Det ser gott ut som fan. Vi har alltså ätit, maten var skitgod. Som vanligt. Jag visade inte min tallrik, men jag visade ju lite av buffén. Svinigt jävla gud. Allt var gott, du tog allt var gott. Allt. Jag tog inte allt, men allt jag åt var gott. Dumplingsen var... Men räka och mango-grejer. Räka! Oj. Och chili var det redan. Så gott, nu till rum nummer 2. Vi har också Felicia här. Kan du sjunga lite, Felicia? Va? Sjunga. Ja, nu kommer hon. Kom in här och visa din nunna. Nunna? Det är min nunna. Jaha, du filmar in där. Jo, hallå lär. Annars kommer de vara såhär, vad är Felicia här i vloggen? Felicia är här, Felicia kissade. Ah, jag har också kissat nu. Ja, här har jag en stycke vän som ligger och blir behandlad på med neostrata. Vill du berätta kort vad det är för något ni har gjort, Emily? Absolut, precis, så har vi gjort en liten rengöring. Här då först, så vi ska göra etanolpeeling. Så gör vi lite rengöring först här då. Så har vi lite kvar. Och sen så applicerar vi snart en etanolpeeling med 3%. Det är du, 3% retinol. Det piggar upp. Det gör det verkligen. Det tror jag det. Jättespännande. Absolut älskar ni att strata. Så det var ju en bra vald behandling av damen. Nu står vi vid Indie Beauty. De står och pratar här nu, de arga tanterna.
De arga tanterna och Felicia står och pratar med Emelie för fullt. Nej, jag bara undrar hur jag inte känner. Ja. Och här är då Indie Beautys fina bord. Och som ni har sett nyligen då, så har ju Coming-serien, Superfood, SPF 30 borta vunnit mina årsfavoriter. Så det här är ju ett favoritbord. Och här är då de tre nyheterna som de släpper nu. Och det är alltså två stycken serum kan man säga, och en kroppskräm. Och de är ju då för både kropp och ansikte. Så det blir spännande att se vad ni tycker om det. Tjejerna har hittat till Depend och de står och naglackar för fullt. Gel IQ. Gel IQ. Yes, I agree. Och här har vi då damen of the hour, Bea och Depend. Här står de och kollar på nyheter, vet ni. Oj, vad roligt vi har. Och här borta såklart så får de ju naglarna fixade. Jag har minst två vänner som sitter at all times. Här har vi två som får, eller en stycke just nu som får naglarna fixade. Muy bien. Okej, nu har vi kommit in till L'Oréals rum. Här har vi några av mina damer bakom mig. Då ska vi se. Och sen har vi Maybelline. Vi har NYX. Vi har L'Oréal. Sen har vi L'Oréal-damerna här. Och så på andra sidan väggen har vi, nu ska vi se, Essie, Garnier. Vad missar jag? L'Oréal igen, ja, det var då. Där har vi dem, och det ska vi nu få prata lite om. Men nu så hörde jag att vi skulle få en snabb genomgång på den nya sprayen som är, det är kul. Okay. Då ska vi få, vill jag bara säga då, en genomgång på infallibolen. 3 second mist och den ska vara sjukt bra. Nu vill vi se dig bevisa detta. Yes, så vi tar ögonskugga här. Ögonskuggis. Och så tar vi ögonskugga på andra handen. Och så sprider vi the famous setting spray. Mycket bra. Låter det torka in i några sekunder, ja, mycket bra. 3 sekunder. Och så sitter den. Som kolla. Gnugga på den andra så jag får se att den försvinner. Titta. Mycket bra. Alltså, man kan ta i för kung och fosterland, det rör sig inte. Nej, det är sjukt faktiskt, vilken skillnad. Alltså, ni kanske har sett några minuter, men vi har varit på mässa i 6-7 timmar nu. I början närmar oss något typ av slut, men just nu så står vi med tjejerna och med från Glow ID. Och vi har Natasha och Jessica, men de står och smörjer. Och Glow ID är en av mina favoritställen att handla hudvård på. Och de har koreansk beauty. Och nu står de och pratar om Cosrx. Mycket väl liksom involverad, men de har också hur ska vi säga, hygge och min all time favorite, Dr. Circle. Och det är ju verkligen tack vare Glow ID som jag har liksom hittat det där. Så de står här och smörjer för fullt. Jessica säger hej. Och det är så kul. Här på sidan har vi också hela Skanko, även Scandinavian Cosmetics. Så det ska vi göra. Nu hörni, så håller Marcus på att få en behandling från Neostrata. Exakt vad det som händer ska vi fråga alldeles strax. Men där ligger hon. Hon har ingen aning om att jag filmar henne, för hon sitter här med eye patches på ögonen. Men kan vi få lite förklaring av det, vad det är som sker? Det som sker är att vi har bara en liten peeling här då, typ med 2 stycken. Vi har lagt en booster först, och sen har vi lagt en 30% AA-syra behandling på. Kul. Okej, nu ska vi fortsätta prata. Natasha filmade mig lite förhoppningsvis. Ja. Men gumman har precis fått en ansiktsbehandling nu hos Neostrata. Men nu ska du äta bulle nu. Nej, men det finns en bulle där nere till. Men jag vill göra Skanko först. Ja, gör du Skanko då. Och nu så, de satt och latade sig. Och när jag kom in med kameran, alla bara, de har väntat på mig nu. Nej, vad skojar. Så nu ska jag gå till mina vänner på Skankoluringen. På nu för fullt och packa grejer här. Här står det damer hela vägen bort. Här är resväskor, här är prylar, här är pruttiluttar överallt. Pruttiluttar. Jessica är där och pruttiluttar, ja. Och då börjar vi färdigt. Men vet du vad? Natasha ska strax åka hem. Och vad betyder det, Natush? Vad sa du? Vad betyder det? Att du ska åka hem? Ja. Det vet jag inte. Att jag ska avsluta vloggen. Jaha, ja. Det var det vi precis kom överens om. Ja, just det. Ja, det har hon redan glömt för 15 sekunder sedan. Hjärnan är fried. Har ni haft ett roligt expo, hörni? Jag kommer definitivt dela med mig av mer information när vi kommer hem, såklart. Jag hoppas att ni har gillat dagens vlogg. Glöm inte bort att lämna en kommentar. Glöm inte bort att trycka gilla. Så syns vi igen i min nästa video. Säg hej då, Natasha. Puss, puss.